Vet ni vad, nu ska vi gå från Tommy till Christer. Det här är så ofattbart. Wow. Nej, men jag tror att man kan spela. Det är nog faktiskt den största landslide. Ute på arenan ligger vi tre. Jag har fått göra min dröm. Jag har varit med, jag har vunnit och har fått representera Sverige. Ja, varmt välkommen. Tack. Va? Hur du ser alla de här bilderna? Känns det fortfarande? Ja, det gör ju det. Det där, alltså, Melodifestivalen är ju min stora passion och har varit hela mitt liv. Så att jag lever ju min dröm varje år. Liksom. Det är fantastiskt. Och det börjar bli några år nu, Christer. Ja, jag är inne på 17:e säsongen som ansvarig för de svenska låtarna. Mm. Vi ska prata mer, mycket mer tycker jag, om Mello om en liten stund. Mm. Men du är här för att du har nu beslutat dig för att ge ut din självbiografi. Ja. Väldigt självutlämnande i den här boken, Christer. Ja. Var det självklart för dig? Du skulle vara så brutalt ärlig om mycket. Ja, men, ja det tycker jag. Jag läser själv väldigt mycket biografier och uppskattar det, jag tycker om det. Men det förutsätter att den som skriver boken faktiskt säger någonting och berättar någonting som jag inte redan har läst i en artikel. För man får ju, alltså, när man är mycket i media så blir det till slut att man har ett... Alltså, du får någon slags pansar framför dig och så säger du valda saker som passar den bild som på något sätt... har blivit mediebilden. Och det är väl, jag tror att det är farligt att bara vara där. Och det var nyttigt för mig också att gå tillbaka till och försöka hitta vem är den här personen bakom eller under den här SVT-filten som man går under. För man blir på något sätt, när man är en mediaprofil, så blir man lite det som företaget är. Man står ju för den policyn, självklart, som är SVTs. Men man har ju aldrig några åsikter om någonting. Så för mig är det ju då som sagt 17 år sedan jag egentligen yttrade en åsikt om någonting. Sådär, utom i det privata. Och då kände jag att jag var tvungen att försöka hitta tillbaka till vem är den här personen som ska kliva ut här nu om 4 år och vara en privatperson. Hur var det då, under den processen? Nej, men det var häftigt och läskigt, men otroligt nyttigt faktiskt. För jag tror att det är en bra resa för alla att göra. Mm. Man får ju följa med från början, verkligen. Mm. Liten pojke i Borås. Ja, liten pojke i Borås med mycket stora drömmar. Och det intressanta är att jag faktiskt har, genom att vara otroligt nyfiken, har fått i princip uppleva alla de drömmar jag hade och förverkliga dem, vilket är fantastiskt. Men var du målmedveten redan då? Det var du, va? Ja, i alla fall var jag ju väldigt tydlig med vad jag ville. Alltså, min dröm om Melodifestivalen började ju när jag var 10 år. Och från den har jag ju på något sätt, omedvetet eller medvetet, närmat mig det målet. Sen började ju med att jag var artist. Och var med 1992 och till och med fick vinna. Men sen har jag ju då hamnat på andra sidan och... Frågan är ju om jag inte har tagit världens konstigaste och längsta omväg för att hamna som tv-producent. Ja, har du det? Ja, jag tror nästan det. Hade jag vetat att det var det jag skulle landa i så hade jag kanske hoppat över det där steget att vara artist. Det tror jag nästan. Men vägen dit är ju också en resa, som man brukar säga. Så är det, ja. Absolut. I boken så får vi följa med dig på flera resor och avgörande delar av ditt liv. Du skriver bland annat om din fosterfamilj som du beskriver som en härlig tid. Mm. Varför det? På vilket sätt var det? Nej, men jag tror så här att alltså, barn är otroligt anpassningsbara. Och så länge varje upplevelse man har är positiv så är det ju inget fel på den. Jag hade aldrig några problem, eller jag har inte haft någonting att bearbeta för att jag har varit fosterbarn. De var fantastiska. Och de hade ju också en stabilitet i sin kärnfamilj som var väldigt annorlunda för mig. Som hade en ensamstående mor som reste mycket och där det inte var så mycket regler och stadga. Så att för mig var det ju väldigt sådär inordnat plötsligt och... väldigt normalt, liksom, till skillnad mot hur det var i det andra livet hos min mamma. Så att jag tyckte bara att det var härligt. Mm. Plus att det var en miljö som också triggade mina artistdrömmar eftersom de var ansvariga för ett Folkets hus där det fanns en teatersalong med en ridå som man kunde automatiskt öppna och stänga. Hur många gånger gjorde du det? Det gjorde faktiskt min låtsaskusin.
Han skötte det och jag stod på scenen. Såklart. Men det stängdes ju efter varje låt. Så det var väldigt mycket öppnande och stängande. Men det var min egen teater och jag hade min egen scen. Det var ju helt fantastiskt. Du berättar också om väldigt, väldigt svåra upplevelser. När du är 16 så blir du utsatt för ett sexuellt övergrepp. Grovt sådant. Av en svensk skådespelare. Ja. Hur avgörande var det? Ja, alltså... Det var ju väldigt, det var ju första gången som jag hade sex med en man. Och det är klart att det var väl inte så jag hade tänkt mig att det skulle gå till. Så det påverkade mig under ganska många år. Och hur länge, det är väldigt svårt att veta det där. Det är ju ingenting jag tänker på. Men jag tror att det påverkade hur jag förhöll mig till sex ganska länge. Att jag... svårt. Svårt att precisera det där. Jag vet faktiskt inte. Nej. Du valde inte prata om det heller. Du sa inte någonting till dina föräldrar. Nej, jag har inte berättat det där egentligen för någon eller pratat om det så mycket. Men jag tror ändå att det påverkar. Det är en del av också varför jag lämnade Borås, tror jag. För jag kände att jag var tvungen att, för att bli hel, var jag tvungen att hitta likar, fler... som var som jag och som... det fanns inte så många i Borås nämligen, som var öppna i alla fall. Och jag behövde hamna i miljöer där det faktiskt var naturligt och där människor levde så. Vad tänker du när du ser den här bilden? Ja, ja alltså det var ju så jag förhöll mig till mig själv när jag var i Borås. Jag var väldigt androgyn och det blev ett sätt att passera på något sätt. Jag var frisör på den tiden och det där passade väldigt bra in i det konceptet att vara frisör, vara salongsägare. Och där, ja, det är samma tid. Fantastisk bild. Du åker över till USA, Christer, och jobbar där. Du lyckas... Jag utbildar mig där. Ja, lyckas nästan ragga upp John Travolta. Jag försökte allt vad jag kunde, verkligen. Jag var på Studio 54 och står bredvid det vackraste jag sett i hela mitt liv. Och jag raggar ju för fullt, så är det ju. Men det hör till saken också att när man gick på Studio 54 så försökte man verkligen att vara någon. Det dög liksom inte att säga att jag går på frisörskola på Long Island och bor i mitt pojkrum hemma hos mina föräldrar. Utan man fabulerade väldigt friskt om vad man gjorde där. Och jag tror att den här kvällen så sa jag att jag var svensk artist och jag hade precis släppt en platta och nu var jag här för att få inspiration till min nästa platta. Och då började han också fabulera, eller jag trodde ju det, att han gjorde det. Och berättade att ja, men jag är också sångare, eller ja, jag är, egentligen är jag skådespelare och min första film har faktiskt premiär snart. Jag bara, okej. Han kör hårt här. Och det är en discofilm sen. Och då vänder jag mig om och pratar med min kompis som jag säger, alltså, han ljuger ju värre än vad vi gör. Discofilm, har du hört? Så dumt. Jag har aldrig hört talas om. Och så gick det några veckor. Och sen så sa mina klasskamrater, du måste gå och se den här filmen. Och har man sett Saturday Night Fever så vet man att den börjar med att man ser hans fötter. Och sen så går kameran upp och så till slut inser att det är ju den här karn. Och det var chockerande. Jag vrålade rakt ut i biosalongen där. Alla studsade. Men det var häftigt. Det är en bra historia. Kan jag tänka mig att han minns det här också säkert. Säkert? Ja. Ja. Men sen tillbaka, egen artistkarriär. Mello, ja. 92. Ja, och så blev det ju en platta, ja, till slut. Precis. Ja. Du ser, man kan liksom bara projicera sina drömmar och så händer det. Ja, men det är ju lite så i livet. Vill man tillräckligt mycket så hittar man en väg. Ja, i vilket fall så tror jag att man genom att vara positiv kan åstadkomma väldigt mycket faktiskt och nå. Ja, Sammanbiten ser ut. Ja, det var, vet du vad? Även Niklas Strömstedt där ser sammanbiten. Men jag ser ju exakt vad det här är. Det här är ju när vi sitter under poängomröstningen i Eurovision Song Contest. Ja. Förstås. Och vi sitter och väntar på något som aldrig händer, nämligen poäng. Det gick inte så bra. Nej, det gick inte jättebra. Vad kom du? Näst sist. Näst sist? Ja.
Men jag har gjort det. Du har gjort det. Ja. Och också som Mellogeneral så har du ju varit med och tagit flera stora, gigantiska artister till... Seger. Till seger. Ja, verkligen. Ja, det här är ju häftigt. Loreen är ju en fantastisk artist att jobba med. Hon är så otroligt kreativ. Och det här var ju ett ögonblick som... och där är till. Det är två makalöst skickliga artister. Mm. Redan i förorden, Christer, i boken, för det här är, en liten godisbit för alla som gillar Mello. Man får verkligen följa med bakom kulisserna på Melodifestivalen. Och otroligt roligt att läsa. Men redan i förorden så ställer du frågan till dig själv att tänk om alla de här 16, snart 17 åren innerst inte är värt någonting, kanske? Ja, men det är ju lite så här. Alltså, och det vet ju du också som jobbar med tv, att när vi är i det och gör det, då är det ju blodigt allvar. Det är det viktigaste som finns. För det måste det vara. Alltså ska du göra ett bra jobb så måste du anse att det finns inget större och viktigare än det här. Men, å andra sidan, det är bara tv. Eller hur? Ja. Och jag försöker verkligen bara att få fram det. Att det är ju inte så att jag är så liksom, korkad så jag går omkring och tror att det är det viktigaste som finns i hela världen. Men för mig har det varit det. Och det är förutsättningen, tycker jag, för att om du ska bygga någonting, vare sig det är ett varumärke eller någonting annat, du måste ju tro på det du gör till 100%. Men, å andra sidan, måste du också förstå att det är klart att det finns viktigare saker i världen än att göra ett glättigt tv-program, såklart. Det är lite det jag vill få fram. Jag tror du kommer vara superstolt över de här åren. Sen, när du gör avräkning. Ja, jag är redan jättestolt. Lite ödmjukt bara. Ja, nej, men jag är jättestolt, självklart. Och jag, framförallt är jag ju väldigt stolt över de här artisterna som vi ändå genererar karriärer för. Vi skapar fyller på den svenska låtskatten år för år och gör de här låtarna till allmän gods och till saker som människor kan utan till att sjunga med. Det är klart att det är ashäftigt. Ja, institution. Ja. Tack snälla Christer Björkman. Tack. Så glad att du kom hit. Tack, i Nyhetsmorgon. Snälla. Lycka till med boken nu. Tack.